massive. It's massive. It's 10K. This is 10K. Jag fick inte köpa på 0,1 över köparen på den här. Okej. Trampolinis! Första bonusen, vilken jävla Karl Sebbe. Kom igen nu, trampolinis. Nu flowar vi. Hoppa. Keep on jumping. Sui. Jump. Tut. Hoppa. Du. Hero ball. Nice. Good. Donk. Hero ball. Tackar. Donk. Ja. Okej. Inga trampolinisar nu. Det är bra start. Ja, men det är inte guaranteed någonting ännu. Okej. Nu vill vi ha trampolinis, antingen nu eller på nästa. Yes, vi får trampolinis. Okej, vi har 40 bollar nu igen med trampolinis. Hoppa. Jump. Ajajaj, inga träffar trampolinen typ. Ja, det där var lite waste av trampolin alltså. Behåll dem nu, så är det huge. Okej. Nu har vi 80 stycken här. If! Now we're flowing. Behåll dem igen då. Då är det huge. Behåll dem en gång till. Då är det faktiskt huge. Då kommer vi komma upp till 32x eller 32 bollarna. Det här är bra, ja. Men vi hoppas inte att den dör nu. Bara trampolinerna, behåll dem bara. Okej, vi har chans för golden ball i alla fall. Vi droppar hälften här. 100x, bra. Okej, vi kommer inte få 32 dock, tror jag inte. 100x till, okej, det är bra dock. Synd att vi inte kommer upp på 32, men det är bra. 131, det där tar vi. Good one. Hallå YouTube. Sui. Sätt dig inte i fängelse nu, snälla. Vi har grindat den här så mycket. Öka dem då. Öka. Oh, han sätter inte ut några hus nästan. Kom igen, sätt ut i slutet här. Sätt ut. Uff, 200x är det där. Ja, jag kan inte gent. Man kan inte hålla på oss. 5, okej, det är dåligt. Men det är fine. 1, 2, 3, 4, 5. Okej, det är 5x. Bara det här är $20 liksom. Holy shit. Bara det här är $20. Oh, kom igen nu. Ge oss en double. 12 double. Åh, herregud, vi kommer komma till slutet garanterat nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12. Community chest. Ge oss något bra här då. Jag tror att den kan ta pengar från oss också. Pay hospital fees, $20. Nej, men sluta. Ja, vi får i alla fall rollsen igen. Kom igen nu. Okej, 9. Det är bra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11x. Nice. $44. Kom igen nu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 11. 6, 8 eller 11. 6, 8 eller 11. 5. Nej. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3. Eller räknade jag fel? Nej, okej, det är fortfarande okej. Men kom igen nu.
1, 2, 3, 4, 5, 6 Ja! Eller snälla, snälla, är det 200x'en? Snälla, räknade jag rätt? Snälla, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så ja, $800 Yes, we back, we fucking back. Så ja. Alltså yes. Yes. Hallå YouTube. Alltså, hallå YouTube. Åh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okej, vi hamnar efter. Jaha, just det, nu dubblar den också. Ja, vi får en 10x eller där igen tror jag vi kommer få. Ja, det är raw cash. Det är raw cash. Det är raw cash. Yes, alltså yes, vi är back. Vi är back för hela månaden. Nej, inko. Nej. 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 Minus 10%. Ajajaj. Okej, det är fine. Det hade kunnat vara minus, det hade kunnat vara minus 50%. Det hade kunnat vara minus 50 där typ. Ja, 10% är helt okej. På droppet. Hämta en kniv.